Diagnos 1 i kapitel 1. Ska vi titta. Och det är uppgift 1 då. För enkla uttrycket. Så här. Som ni har 2. Multiplicera med x plus 4 i parentes. Minus 4 multiplicera med 1 minus 2x i parentes. Ska vi prova. Om vi klarar det. Här är det. A. För att sudda bort den. Okej. Okay. Då multiplicerar vi 2 och x. Så har vi 2x. 2 och 4. Har vi 8. Minus 4 och 1. Och det är 4. Och sen negativ 4 och negativ 2x. Det blir positiv 8x. Så har vi alla x, har vi 10x. 8 minus 4 är plus 4. Har vi b? Vi skulle lösa ekvationen där. Och vi har redan förenklat, så vi kan göra så här. 10x plus 4. Det är exakt samma uttryck på vänster led. Är lika med 0. Så har vi negativ 4. Därför vi behöver inte negativ 4. Där. Positiv 4. Negativ 4. Så har vi 10x. Är lika med negativ 4. Dividerat med 10. Dividerat med 10. Därför vi behöver ingen 10 heller. Så har vi x är lika med. Kan vi förkorta den här kanske med 2. 2 där också. Det är negativ 2 femtedelar. Vill ni svara på decimaler så negativ 0,40.